alltså, hjälpen man får. Och när man möter de här riktigt fina människorna som har passion för det de gör. Och verkligen så här, men gud, det här är tipset. Vi ska prova det här för dig. Vi ska, så man ser passionen om att jag vill att du ska må så bra som möjligt. Mm. Det är det bästa man får.